Ja, här sitter vi i Moderna Museet i Malmö i Hilma af Klint-utställningen Konstnär, forskare, medium. Och är omgiven av Hilma af Klints fantastiska 10 största. Och varje gång jag uppehåller mig i det här rummet så får jag faktiskt gåshud. Milena, du och jag, vi har ju gjort den här utställningen. Och det var en glädjesfylld resa som vi har gjort. Och vi tog en utgångspunkt i att den stora första retrospektiven av Hilma af Klints verk, den kuraterade jag för Moderna Museet i Stockholm 2013. Och Milena, du har varit involverad liksom i utställningen 2013 för du var Chief Curator på Henny Onsdag konstmuseum och tagit hand om visningen och liksom, utställningen där. Och det var inte minst liksom en av orsakerna till att jag frågade dig och bjöd in dig till den här utställningen Hilma af Klint, konstnär, forskare, medium som vi tillsammans har jobbat fram i en väldigt lustfylld resa som vi har gjort in och ut ur Hilma af Klints konstnärskap. Och det känns fantastiskt liksom, att vi sitter här och även sitter in real life och pratar om utställningen. Som skiljer sig väldigt mycket från det vi gjorde 2013. Det är 70 verk som vi inte har visat. Den är lika stor, 230 verk. Och jag kan bara berätta lite grann att i den stora turbinhallen som vi sitter i så har vi målningar till templets första del. Det som Hilma af Klint gjorde mellan 1906 och 8. Och resterande som kom till efter ett uppehåll på 4 år mellan 1912 och 15 finns i övriga gallerierna. Och utöver det har vi gjort ett forskarrum för vi blev väldigt fascinerad av Hilma af Klints systematik. Kan man inte säga så? Liksom hennes forskarande att försöka förstå det som hon inte förstår. Vi kan måske tilføje, at vi har arbejdet meget intensivt med en udstillingsdesigner, Scheweiz, for at skabe en udstillingsstruktur, kan man sige, som tillader, at man går igennem rummene og på en måde, hvor vi følte, at det ligesom understøtter den energi og den bevægelse, der er i alle af Hilma af Klints værker. Der er mange organiske former og fuld power på. En fornemmelse af flow, at man går ind og ud af en spiral, tager os ind i en ny form, som så åbner sig ud. Der er hele tiden den her fornemmelse af ekspansion i værkerne, og den vil vi gerne forfølge i udstillingsarkitekturen. Så vi har de her sådan søstjerneformede vægge, som tager os rundt fra sektion til sektion, primært her i den første afdeling, og så går man op ad trappen og kommer også igennem de forskellige grupperinger, som Hilma af Klint, kan man sige, selv lagde på bordet, og ligesom hun var meget systematisk i måden, hun noterede, hvornår hvilket værk var lavet, og hvad der kom efter. Så vi har ligesom respekteret det flow, der är i hennes praxis. För oss var det väldigt viktigt att vi också liksom ville ge våra besökare möjlighet att uppleva verken. Verkligen utsätta sig för, inte bara intellektuellt förstå dem, men upplever dem. Det stora arbetet, målningar till templet, det är inte 193 enstaka verk, men de kom liksom i serier. Och vi har liksom hållit serierna ihop och skapat liksom den rumsligheten som vi ser här. Och man är omgivet av en serie som alltid har en början och ett slut. Och i den rörelsen, som inte bara är en cirkulär rörelse, men det är också en rörelse som vi kan förstå, en rörelse av medvetenheten, av en större förståelse. Om man tittar och går liksom från serier som vi har omsluten av här i de 10 största, vidare till evolutionen, så ser man att det handlar om motsatspar, om ljuset och mörkret, om manliga kvinnliga krafter. Egentligen möter vi våran värld som en värld av polariteter. I varje serie möts
motsatskrafter lär känna varandra och sen blir så småningom ett. Jeg tænker, at det, du påpeger, Iris, er vældig vigtigt, at det ikke bare handler om at gå intellektuelt ind og afkode hvert element, men i stedet for ligesom mærke den energi, der er, og det, der på en måde er essensen i alle værkerne, og det er, at det er en slags en udvikling af mennesket, der bliver, som hun sådan skitserer, ikke kun fra sådan et biologisk perspektiv. Darwin er jo for 50 år tidligere udkommet med sit hovedværk, som handler om evolutionen af mennesket, men også en slags spirituel eller bevidsthedsudvikling, som er, hvad kan man sige, essensen af hendes overordnede værk. Og det vil vi gerne på en måde indramme i den her udstilling, frem for at gå ned og begynde at ligesom, analysere hver detalje i værket, fordi det er på en måde ikke det, projektet handler om. Det kan være lidt af en dead end at gå ind i dem. Man kan blive meget mental i det øjeblik, man forsøger at afkode værkerne på den måde. Precis, och jag tycker också det var väldigt fascinerande att se varje serie handlar egentligen om likadana saker, bara från olika vinklar. Ja. Och man kan tillbringa dagar här och man kan tillbringa många timmar framför ett enstaka verk. Men så som du säger, det var viktigt för oss att få hela liksom, det projektet att bli en upplevelse. Och jag tänker så många gånger när jag rör mig runt här i utställningen, vilken modig kvinna Hilma af Klint var. Det vi ser runt omkring har gjorts liksom från 1906 och framåt. Det är inte målats liksom för något år sedan. Och allt det vi ser, både färgerna, storleken och bildspråket, det fanns ju inte i hennes tid. Alltså hon har ju gått en väg, inte en mainstream-väg, men hon har liksom gjort bilder som var helt enastående också i hennes tid. Så det tycker jag är så fascinerande. Och sen ser man ju den första delen av målningar till templet, den är liksom mer organisk, men den senare som vi ser där uppe, det är mer liksom en mer geometrisk uppbyggda bilder på ett annat sätt. Så det finns liksom utvecklingar där också. Men jag fascineras över att en kvinna vågade att göra bilder så som vi ser här. Liksom det som jag ser bakom dig nu. Målningar som är 3,30 meter hög, 2,40 meter bred. Och vi vet att Hilma af Klint var hälften så hög som de här tavlorna. Och hon har målat dem. Och hon berättar ju att det är inte hon som haft idén till dem. Men hon har öppnat upp sig för högre medvetenhetsplan som har kommunicerat genom henne. Och bara detta tycker jag är så otroligt häftigt, att hon vågade att öppna boxen av hur man förstår verkligheten. Det er jo også derfor, at hun er så vanskelig at kategorisere på en måde, at hun er en størrelse, som kunsthistorien ikke rigtig ved, hvad de skal stille op med, eller har haft lidt vanskeligheder med at integrere, fordi hun jo har de her forskellige identiteter, som vi også har valgt at putte ind i titlen. Udstillingen hedder jo Hilma af Klint, kunstner, forsker, medium, for ligesom at understrege, at hun oplevede, at hendes kunstneriske praksis var fuldstændig bundet til, hvad kan man sige, hendes spirituelle praksis. Hun oplevede, at det formsprog, som hun jo på en måde opfinder, ikke kommer ud af en interesse for at revolutionere kunsten, selv hvis hun ender med at gøre det, så er det ikke kunst for kunstens skyld, men det er jo i høj grad at prøve at visualisere eller give visuelt udtryk til nogle energiimpulser, der kommer igennem, eller noget fra en anden dimension. Bare det at tale om en anden dimension, det kan man sige, det var meget tiden i starten af det 20. århundrede, og jeg tænker, i dag forstår vi det måske mere gennem hvad skal man sige, fysikkens verden, hvor kvantefysik jo ligesom har erklæret, at alt er energi. Så på den måde er det, at hun modtog en slags signaler, eller ligesom prøvede at forstå, at den her dimension, som var
bag det synlige slet ikke så tosset. Precis, att hon gjorde någonting synligt som kom till henne som inre bilder, som röster, som information. Men samtidigt, och det är ju också det komplexa med hennes konstnärskap, vi har så gärna en tendens att ordna in saker i boxar. Det konstnärskapet tillhör liksom den kategorin eller det tillhör en annan kategori. Jag tycker det är väldigt intressant och spännande att hon har ju varit liksom, har gått igenom en lång utbildning som konstnär. Hon tillhörde en av de första generationer kvinnor som studerade på en konstakademi där också liksom män studerade. Och det var mellan 1882 och 1887. Även om kvinnor inte liksom studerade i samma liksom klassrum så de undervisades för sig men på samma skola. Så hon har en gedigen utbildning som målare och när man tittar på hennes tidigare verk så ser man ju hur begåvad hon var. Hon har liksom gjort vackra porträtt, landskapsbilder och inte minst hennes botaniska studier. Så det var liksom en förutsättning för att kunna liksom öppna upp sig med en grupp av 4 andra kvinnor som kallade sig de 5. Och efter 10 år regelbunden praxis kände hon sig. Nu var hon redo att kunna avgöra vad som var hennes egna tankar och när hon var öppet för någonting större. Och att hon alltså vågade att låta det komma igenom. Och det du säger är ju liksom, hur ska vi liksom uppfatta detta? Hon behövdes ju ändå att utföra de här verken, materialisera detta. Och det har ju utlöst många diskussioner. Är hon en konstnär överhuvudtaget när man jobbar medialt? Men det är väl en fråga som man kan ha olika åsikter om. Men faktumet är, hon har gått en utbildning, hon är en konstnär. Och allt detta vi ser runt omkring, det är inte någonting som har kunnat göras av en person som inte har den bakgrunden. Så det är klart, men det är inte liksom väldigt entydigt. Det är så eller si eller så. Det är mycket större. Och jag tänker också på avantgardets fäder. Man trodde ju länge Kandinsky var den första. Eller sen kom Malevich och Kupka. Och ett besträvan efter att måla någonting som var bortom det synliga. Och det är där de möts liksom, i en värld som är större än den vi kan ta på, den vi ser med våra ögonen. Och du sa ju också, Milena, det låg i tiden. Alltså om man tittar på vetenskapen på den tiden de här verken blev till, så var det ju en tid hvor röntgen upptäckte strålar som man kunde plötsligt se allt som var under huden. Eller Heinrich Hertz upptäckte de elektromagnetiska vågor. De har alltid funnits, men han kunde leda dem från en sändare till en mottagare. Och telegrafi liksom blev en av konsekvenserna. Och idag är vi uppkopplade med mobiltelefoner och vi har ingenting. Vi har inte svårt att förstå att allt är fullt av strålningar och vi behöver mottagare för att få höra någonting. Och vi själva är mottagare. Mm. Och då är vi liksom lite grann liksom närmare Hilma af Klints värld. Hvor hon liksom berättar, allt hänger ihop. Og samtidig er hun som alle mennesker begrænset af sit intellekt, eller hvad skal man sige, begrænset af de redskaber, man som menneske har til rådighed for at forstå sin verden, det man ser, det der omgiver en. Og en af de ting, vi har valgt at fremhæve i rummet, som vi kalder The Researcher, eller forskeren, det er ligesom, at Hilma af Klint har en fantastisk evne til at studere ting. Altså fra hun starter sin karriere som kunstner, er hun ligesom ude og kigge på naturen. Hun går i detaljer, hun laver botaniske studier, hun skitserer blomster i forskellige, stadier, og er meget sådan omhyggelig og også teknisk dygtig, som du påpegede tidligere. Og så går hun så lidt senere i 30'erne, der går hun over til en mere sådan abstrakt, rendering af de her blomster, så de faktisk bare udtrykker essens eller energi. Så det kan være sådan en helt sådan en vandfarve, der sådan glider ud og ekspanderer, hvor man bare ser et korn for eksempel, eller en blomst, som bare er den her
fornemmelse af energi eller struktur. Så der er meget færre detaljer, og det er jo virkelig spændende, at hun, i og med at hun på en side, så forstår hun godt, at hun forstår sit projekt som, at hun kommunikerer med en anden dimension, eller hun har adgang til noget information, eller hvad skal man sige, noget energiinformation, som de fleste ikke kan se eller kan mærke. Og samtidig så vil hun gerne forstå det rent intellektuelt. Hun vil gerne selv putte det i en eller anden form for kasse. Hun vil gerne notere, hvad det her er. Hun vil gerne beskrive det, hun laver. Og derfor laver hun også de her antegnelsesbøger eller notater, som jo er omkring 26.000 sider, hvor hun beskriver sit projekt, forsøger at kategorisere og laver også en slags sådan en ordbog, kan man sige, til de begreber, som dukker op igen og igen, de ord, som hun knytter til de forskellige elementer. Og det er også notater, som hun går tilbage til, hvor hun så renskriver dem. Både for sig selv, tænker jeg, men måske også med omtanke for, at der er nogen som os, der skulle læse det til eftertiden. Og den her utrolig sådan opmærksomhed på sådan, den her omhu og forskergenet er fascinerende i forhold til det paradoks, der virkelig det må have været at have en spirituel praksis, hvor man oplever, at ens hånd bliver ført, og så samtidig, at der er nogle store budskaber på en måde i værket, som handler om menneskeheden, og så at prøve at omsætte det til noget, hun selv kan forstå det sted, hun er, som en kvinde, der lever en tid før kvinder har stemmeret, og sådan helt basale ting, som vi tager for givet i dag. Det synes jeg er et fascinerende, og viser, hvilken sådan, kompleksitet der er i hendes kunstnerskab. Jag vill också bara påminna oss liksom målningar till templet, de har 193 verken som kom i ett flöde till henne. Liksom. Hon blev alltid sagt, liksom, nu är det en ny serie och nu sker det, och hur stort verken skulle bli. Så hon gjorde dem helt utan att bedöma, försöka liksom förstå. Det vi ser i den här utställningen, det kunde inte Hilma af Klint se för 1917 när hon byggde en ateljé. Och där började hon ju med ett nytt projekt. Det som vi idag kallar för de blå böcker. Och det finns 10 böcker. Och hon har tagit ett svartvit fotografi av nästan alla verk i serien. Och bredvid det på ett uppslag har hon liksom gjort en akvarell av målningen som sen på den andra sidan finns som svartvit fotografi. Och inte nog med det, hon har också delvis gjort förtydliganden. Så som om man går liksom med ett mikroskop in i en bild och liksom förstorar upp. Så det finns detaljer i de böcker som inte kan ses så tydligt i målningarna. Så de här 10 böckerna är också det som ett fantastiskt exempel på hennes inte bara nyfikenhet, men också liksom att hon kände innerst in i sig att det var så viktigt det här, även om hon inte förstod det, att det var ett väldigt viktigt projekt. De här verken som vi ser och som människor idag älskar, det var ju inte så att hon visade dem i sin samtid. Så hon gjorde några försök, och där var det liksom i antroposofiska eller teosofiska sammanhang. Men det var enstaka verk, och man kan nästan säga att hon så gott som inte gjorde de här verken tillgängligt för en publik. Eller publiken var inte intresserad. Så allt det fantastiska som hon har efterlämnat oss, mer än 1300 verk, det har hon ju gjort med tanke på att det kanske finns en eftertid. Så hon har inte bränt upp dem, hon har inte liksom förstört dem. Men hon har liksom verkligen bestämt sig för att de skulle bevaras tillsammans med allt material. På 30-talet när hon gick igenom anteckningsböckerna och systematiserade dem, så skrev hon också att hon inte ville att de abstrakta verken skulle visas för 20 år efter hennes bortgång. Och vi skulle kunna prata om varje serie liksom i flera timmar. Men det som jag tycker har fascinerat mig väldigt mycket den gången här när vi gjorde utställning för Moderna Museet Malmö,
det var serien Dyvan. I den serien kan vi följa hur materien blir till, den värld som är vår verklighet blir till. Och det man ser där, som är väldigt essentiell i Hilma af Klints värld, är att det manliga som representeras av en gul färg och det kvinnliga som representeras av den blå färg finns hela tiden redan med. Och de interagerar med varandra och deras motsats finns liksom hela tiden liksom in i varje bild. Och sen utvecklar sig serien och ganska snart kommer vi in till en punkt där det finns liksom Sankt Göran som kämpar med ett svärd för ljuset mot mörkrets krafter. Och sen finns en tredje bild. Och då har Sankt Göran slutat att kämpa. Han tar ner sitt svärd. Nu är han både silver och gylden. Så delat liksom det manliga och kvinnliga plötsligt ett. Och i det ögonblicket då han inte kämpar längre för ljuset så vissnar mörkrets krafter. Så det man skulle kunna säga är att när man omfamnar motsatspolerna, det andra, och inte försöker få det bortstött, så vissnar det i liksom en förståelse för att både ljuset och mörkret, som Hilma af Klint själv säger, tillhör Gud. Alltså de är del av enheten som vi missförstår att det är två olika saker. Det är så mycket visdom i just det, och därefter avslutas liksom Dyvan-serien med nästan en utzoomning och som en lärdom som har tagits, och man ser planeten jorden liksom från universumet, kan man säga, liksom som en gång som en silverstor skiva och i en annan som en gylden skiva. Så det tycker jag var väldigt fascinerande, för hon kommer tillbaka i olika serier på samma saker. Absolut. Jeg tænkte også, at der er det her push-pull mellem mørket og lyset, det kvindelige og det mandlige, at der er de her elementer, som går igen i næsten alle serier. At mennesket, der forsøger at finde balancen, det er jo både mellem det materielle og det åndelige, men også sådan en indre balance, går også igen i Parsifal-serien, som vi har i researchrummet, hvor en ung dreng står ligesom og balancerer, også på sådan en slags klode eller en cirkel. Jeg tænker bare, at det er ligesom den her polaritet er noget, hun er meget interesseret i, og noget, som vi highlighter i den her udstilling på en anden måde, end Hilma af Klint A Pioneer of Abstraction gjorde. Precis det du säger, att varje serie handlar egentligen om att de har motsatskrafterna. Och där får man inte missförstå att det manliga och kvinnliga är inte liksom att en man har bara manliga aspekter, men en kvinna har lika mycket manliga delar som en man har kvinnliga aspekter. Och det handlar om balansera krafterna. Kanske några av det viktigaste som kommer fram i de här bilderna. Jag tänker på vad man kan ta med sig när man har sett en utställning. Och jag tror verkligen det är viktigt att man behöver inte vara en konsthistoriker. Man behöver inte vara en expert för att kunna njuta det här och kunna få upplevelser som man kanske inte förväntat sig på. Så man kan vara precis som man är, precis där hvor man befinner sig i sitt liv, och bara vara öppet mot det som händer när man betraktar de här verken. Kanske ingenting händer. Kanske man gläder sig över färgerna, eller kanske någon djupare insikt kommer till oss. Vi vet inte, och det finns ingenting som är rätt eller fel. Vi har jo været lidt ramt af covid-19 desværre, som betyder, at rigtig mange, der er interesseret i udstillingen, ikke har været i stand til at komme og se den, især fra udlandet, men også selvfølgelig fra Stockholm og andre steder. Men til alt held, der har vi jo lavet det her fantastiske katalog, Hilma af Klint, kunstner, forsker, medium, og som omhandler hele vores research. Der er forskellige indgangsvinkler til kunstnerskabet, blandt andet gennem
en kunsthistorisk tilgang, men også et interview med en teosof, og så har vi, kan man sige, som et nyt bidrag til forskningen, et essay både af en fysiker og også af en spirituel lærer, fordi vi ønskede at se på, hvordan man for vores samtid ser på fænomenet energi. Som bekendt så var Hilma af Klint meget optaget af atomer, og til ligesom at udforske, hvad den her minipartikel, hvilken rolle den havde i det menneskelige liv, men også i universet overordnet. Og hun ser faktisk atomet som en slags link til mellem mennesket og universet. Det er en måde, vi er forbundet på. Og alt det og mere er i det her katalog, som man kan købe online. Og så har vi også dokumenteret udstillingen for dem, der ikke får mulighed for at se den, fordi man jo ikke kan rejse lige nu. Og den dokumentation vil være tilgængelig på Moderna Museets hjemmeside. Vilken resa vi har gjort. Ja. Och fantastisk. Och inte minst liksom, vill jag tacka stiftelsen att vi har kunnat ha verken här så länge. Vi tänkte ju kanske 6 månader och det blir 1 år när jag räknar nu. Vi skulle ha öppnat den 4 april och vi stänger 2020 och vi stänger liksom den 11 april 2021. Så verkligen ett varmt stort tack. Men Milena, jag vill också tacka dig för ett väldigt inspirerande samarbete. Och så fint och inspirerande att vi har kunnat göra den här utställningen. Och vi tackar Hilma af Klint liksom för att ha skapat och trodd på det här verket. Att det hölls vid liv, att det inte kastades och förstördes, men att det finns tillgängligt så att fler människor kan ta del av detta här modiga kvinnliga konstnärskap. Så tack. Tak til dig.